Hej! Det är dags för en ny flipp. Och den här gången är det en liten kort som handlar om pronomen. På engelska pronouns. Vad är då pronomen? Jo, det är ord som jag, du, han och hon, flera andra. Det är mer eller mindre så att alla ord du kan det som man använder för att ersätta med ett namn. Om jag talar om till exempel Kalle går till affären. Då kan jag ersätta Kalle med han går till affären. Pronomen står för istället för namn. Så det är de här korta orden vi använder för att man ska tala om lite olika människor. Vi inte vill vara exakta. Vi vill kanske inte säga Carl Michael Bellman går till affären. För att det är ganska onödigt att säga ut hela namnen hela tiden. Så därför har vi de här pronomen. Och på engelska så har vi lite olika saker att tänka. Jag är ju I. Och det skrivs alltid med stort i. Aldrig någonsin att man skriver det med litet i. Och det spelar ingen roll om det är i början av en mening eller mitt i en mening. Det är alltid stort i när man skriver I. Du är you. Han är he. Hon är she. Den eller det är it. Det är bara it. Man har ingen skillnad på den eller det i engelskan. Vi har ju we. Ni är you och det är they. Ibland kan det vara lite förvirrande ifall man med you menar du eller ni. Men oftast brukar det visa sig genom vilket sammanhang man har. När det då kommer till att man talar om någon. Jag kanske talar om Kalle. Då kanske jag säger jag känner honom. Och då är det lite andra pronomen. Jag säger inte I know he. Utan jag säger I know him. Så vi har ett gäng nya ord här. Mig är me. They är you. Honom är him. Henne är her. Den eller det är it. Oss är då us. Er är you. Och de är them. Och det är precis likadant här. Att dig och er är you, precis som du och dem. Sen har vi det här med ägande. Om vi till exempel har då Kalle, han spelar fotboll. Han har en boll. Det är ju hans boll. Då är det återigen några nya pronomen. Och min boll, det är ju my ball. Din boll är your ball. Hans boll är his ball. Hennes boll är her ball. Inte she's ball. Det betyder hon är boll. Och det är ju rätt galet. Jag har sett en del som skriver och säger she's på alla möjliga ställen. Och det är absolut jättefel. Så det ska vi inte säga. Vi säger her ball. Sen har vi dess. It's. Man kan säga till exempel. Om vi har en robot som spelar fotboll och så har den en boll. Då är det its ball. Vår är our. Er är your. Och deras är their. Om ni vill ta deras boll då är det their ball. Det var allt för den här gången. Vi kommer att gå in mer på ägande. Vi kommer säkert att köra mer om pronomen på olika sätt. Men här är grunderna. Så det är vad vi har att leka med tills nästa gång. Ha det bra.